Hej, mitt namn är Lars Persson och jag jobbar som fastighetsförvaltare för bland annat Dalens sjukhus. Idag har vi med hjälp av helikopter hämtat gamla fläktsystemet och de delarna som fanns uppe på taket. Och lagt ner allting i parken nedanför sjukhuset där de ska hämtas för vidare transport. Magnus Klemets heter jag, teknikförvaltare för bland annat Dalens sjukhus. Vi har idag lyft ner gamla ventilationsaggregatet ifrån taket på sjukhuset med hjälp av helikopter. Och vi valde det alternativet på grund av att vi inte ville transportera det gamla skrotet genom sjukhuset under den rådande situationen i samhället.